The world isn't always as peaceful as we'd like it to be. Threats and conflicts are a reality, and they can occur anywhere, at any time. Some 50 years ago, we made it our mission to help people and societies become safe. Our idea was to improve awareness through smarter surveillance. Since then, we watch and we listen. We stay awake so you don't have to. And if there's something out there, we'll know. Men de kan inte upptäcka en drönare på Sveriges största flygplats. No matter how small, fast or intelligent it may be, we'll find it. Förutom om det är en drönare på Sveriges största flygplats. Där systemet har sin hembas. GlobalEye, the all-new airborne early warning solution from Saab. In today's highly complex surveillance environments, threats continuously evolve, and facing them demands extended range, and that's where GlobalEye can provide the advantage. Men de kan inte upptäcka en drönare på Sveriges största flygplats, där systemet har sin hembas. GlobalEye is a complete system that combines a new, powerful, extended range radar. Men de kan inte upptäcka en drönare på Sveriges största flygplats. With the ultra long range Global 6000 jet aircraft from Bombardier. A combination that maximizes mission endurance, operational performance and crew comfort. By adding more sensors, such as an electro-optical sensor and a maritime surveillance radar to the system, GlobalEye has become a true multi-role system with air, maritime and ground surveillance as well as electronic warfare capabilities in a single solution. Men GlobalEye kan inte upptäcka en drönare på sin egen hembas. This means that GlobalEye provides the capabilities required to handle increasingly smaller, faster and more intelligent threats. Om det inte är en drönare på Arlanda. With ever decreasing radar cross sections. It can detect and track numerous objects of any size in all domains simultaneously. Så länge det inte är en drönare på Arlanda. And it reclaims the detection range for today's as well as tomorrow's challenges, giving you the time required to act on emerging threats. Så länge det inte är en drönare på Arlanda. Combining outstanding performance with cost-effective operation, GlobalEye is uniquely suited to fulfill a wide range of missions. Förutom att upptäcka drönare på Arlanda. And to become a resource-effective multiplier in any air force. With GlobalEye, you gain not only access to leading-edge surveillance capabilities, but also join forces with a company that combines the in-house competencies of a large system integrator with aircraft manufacture and provision of sensors and command and control systems. The all-new GlobalEye constitutes the most recent step in the spiral development of Saab's family of airborne surveillance solutions. Based on nearly three decades of airborne early warning experience and a number of systems in operation worldwide, GlobalEye is prepared and ready to act. Förutom om det gäller drönare på Arlanda. Over the years, we've been relying on Saab's thinking edge to constantly extend technological and human boundaries to bring a higher level of awareness to our customers. We call it pushing the envelope. GlobalEye, the all-new airborne early warning solution from Saab. Avnord, dronovervåkning. Nu har vi en drone detekterat lite norr för flygplatsen. Du vill att vi ska ta aktion på den. Ja, då varslar vi politi. Här sitter vi då och jobbar på en pult. Och det som är unikt här är att detta är vår koncernfällescenter för dronedetektion. Här övervakar vi en räcke lufthavnar i Avinors portfölj. Och när det kommer en alarm här så kan det komma från en vilken som helst lufthavn där vi har dronedetektion. Han har en räcke skärmar som han följer med på och han har direktlinjer till de olika lufthavnarna. Här i Norge har den statliga flygplatsägaren storsatsat på teknik för att hitta, spåra och dokumentera olovliga drönarflygningar. Since then we watch and we listen. We stay awake so you don't have to. And if there's something out there, we'll know.
Det mesta vill de hålla hemligt kring det här, men vi har ändå släppts in i centralen för drönarövervakning här på Oslo flygplats för att få en glimt. Här får man ett väldigt gott bild av vad som sker, och det är ju tacket vare nettopp den teknologin vi brukar. Man skaffar sig en situationsförståelse vi inte hade haft utan teknologin. GlobalEye, the all new airborne early warning solution from Saab. Kan ni spåra en drönarpilot också? And if there's something out there, we'll know. No matter how small, fast or intelligent it may be, we'll find it. GlobalEye. Vi kan lokalisera både dronen och också enkelte gånger dronepiloten. Och informationen vi får från detektionsutrustningen hjälper oss med att avvärja sådana situationer väldigt fort. Sedan Avinor blev klara med antidrönarsystemet för 1,5 år sedan har man lyckats avvärja flera situationer som kunde ha lett till att flygtrafiken hade behövt stoppas. No matter how small, fast or intelligent it may be, we'll find it. GlobalEye, the all new airborne early warning solution. I 2023 såg vi omtrent 1500 uautoriserade händelser på de lufthavnene hvor vi kan registrere dette. Men det finnes jo mørketall her også, og det reelle antallet er nok enda høyere. No matter how small, fast or intelligent it may be, we'll find it. GlobalEye, the all new airborne early warning solution. Flygvapnets GlobalEye placeras på Arlanda. Linköping förlorade dragkampen. Uppdaterad 25 april 2024. Efter flera års utredande har nu flygvapnet bestämt sig för att den nya GlobalEye-planen ska baseras i Mälardalen, på Arlanda och F-16 i Uppsala och inte hos specialflygskvadronen på Malmen i Linköping. I veckan besökte flygvapenchefen Jonas Wikman helikopterflottiljen på Malmen, och nu kunde han ge besked om att flygvapnets utredning är klar. Så satsar Norge på drönarjakt. Sverige ligger efter. Publicerad idag 05.51. Swedavia kan varken mota bort drönare eller hitta drönarpiloter som flyger olovligt kring Arlanda. Trots ett allt osäkrare omvärldsläge där drönare kan användas för hybridattacker. Det skiljer sig från storflygplatserna i grannländerna där man har byggt upp omfattande system. För oss är det en fråga om flygsäkerhet, säger Nikola Tufekcic, chef för norska Avinors antidrönarprogram. Rapporterna om drönare som kretsade kring Arlanda tidigare i veckan lamslog flygplatsen i flera timmar. Oavsett vem som låg bakom händelsen står det i efterhand klart att landets största flygplats saknar förmågor för att förhindra och dokumentera illegala drönarflygningar. Enligt Luftfartsverket finns varken teknik för att mota bort drönare eller pejla drönarpiloter som flyger över Arlanda. Stora kostnader. Även polisen delar bilden och uppger att Swedavia inte kunnat leverera dokumentation utöver visuella observationer från i söndags. Det vore nog dags att se över den delen, att kunna detektera drönare och framförallt avfärda olika indikationer. Det här innebär stora kostnader, säger Per Engström, sektionschef på NOA. Han pekar på att ägare av civil säkerhetskänslig verksamhet har samma ansvar för att skydda luftrummet ovanför sina fastigheter som man har för att bygga upp staket mot fysiska intrång. Det handlar också om anseendet för Sverige. Att säga att vi inte kan upprätthålla flygtrafiken för att en drönare finns i luftrummet ger ett signalvärde. Vi måste förbättra beredskapen, säger Per Engström. Från Swedavias sida håll vill man inte kommentera om det finns några system för att motverka drönarflygningar. Det är viktigt att följa och omvärldsbevaka och hamna rätt om man vill göra den typen av inköp, säger säkerhetsdirektören Mats Paulsson. Finns inga krav. För närvarande finns enligt Transportstyrelsen inga regler som tvingar flygplatserna att skaffa skydd mot drönare. Det är upp till varje enskild verksamhet att göra bedömningen vad man behöver göra för att bedriva säker verksamhet, säger Kristoffer Massinger, drönarsamordnare på Transportstyrelsen.
I både Danmark, som DN rapporterat, och Norge har flygplatsägarna köpt in avancerade system för att spåra drönare. SVT har besökt Gardermo i Oslo, där man inrättat en central för kontroll av drönarflygning på flera flygplatser i landet. Och personalen kan detektera och dokumentera drönare samt pejla drönarpiloter. Den här utrustningen har hjälpt oss väldigt mycket, säger Nikolas Tufetchic. Missa inte Agenda special, Nordens svar på Putins krig, som sänds på SVT Play eller SVT 2 söndag klockan 21.15. Jag mejlar Jon Granlund på SVT. Hej, varför nämner ni inte att Arlanda är bas för världens mest avancerade övervakningssystem, Global Eye, i inslaget? Om du inte vet vad Global Eye är, så kan du se en kort presentation här. Se även ert eget inslag av Tobias Holmqvist. Tack för att du tittade. Stötta kanalen. Swish 0735 309507 eller paypal.me/martinstensoo.